Välkomna allihopa till MyPlayer episode 3. Ni smashar sönder like-knappen precis som ni gör på alla MyPlayers. Och ja, vi bad om 250 likes och det ligger över, jag tror 350-360, någonting sånt. Vilket är helt fantastiskt. Innan vi börjar ska vi ta en titt på kalendern här. Vi är alltså i augusti, vi har två matcher här som kommer att spelas. Och oj, här var det väldigt många matcher under september månad. Ska vi se här. Det här är alltså med Sveriges landslag. Jag har blivit uttagen och det är VM-kval. Så det här kommer bli en rolig episod om vi får spela det också. Och ja, vi får se helt enkelt hur många matcher vi spelar i den här episoden. En snabb titt på tabellen. IFK Göteborg är alltså sexa. De har 5 poäng. Och vi är alltså Elfsborg som har hela 9 poäng alltså. Ja, första matchen för episoden blir alltså mot Sundsvall. Och det är alltså bortaplan då för IFK Göteborg. Christian får starta på topp med Hussein. Så det är inte Storhuvud och inte Boman alltså. Men yes, då har vi börjat. Och jag tänkte säga en gång till. Om ni fortfarande tycker om den här serien så förväntar jag mig att ni likar också den här videon. Ni har klarat av att smasha 250 likes. Så vi kör 300 likes på den här videon. Se om ni klarar av det. Så hade det varit riktigt nice att visa ert stöd för den här serien. Vad är det som hände där? 300 likes då. Det kan ni väl fixa. Gå. Mycket bra. Lägg till mig. Ja. Skott. Vad var det där? Jag skulle skottfinta och så blev det typ världens lösaste skott som var jättekonstigt. Men nu, vi vill se Christian göra ett mål. Vi vill se Christian göra ett mål. Ja, mycket fint. Lägg det till mig. Och så öppet mål. Hur i all världen missar min spelare? Vad är det han gör? Nej, nu ska vi ta och se hur dåligt det där är. Vad är det min... Alltså, det var censur för det var så dåligt. Vad är det han målvakten gör också? Han borde egentligen hålla den. Borde inte bli en hörna. Ja, både jag och den målvakten är riktigt dåliga. Jag är fortfarande arg över den där chansen som vi missade. Vilken chans det var. Nej, men inte till han, alltså hur i all världen tänker ni EA? Oh my days, ni gör ju så jag får minus. Alltså skjut, eller gör någonting Hussein, gör någonting. Använd din hjärna, vad är det där? Nästa gång ska jag beordra honom att skjuta. Hopp, andra halvlek börjar då. Vi verkar inte ha gjort så mycket. Snacket var mer om Christians konstiga miss där när det var öppet mål. Så, ja. Ja men ja, ingen vill ju ha bollen. Vad är det här för komedimatch? Vad dåliga vi är. Där då. Åh, vilken pass. Mycket bra Christian. Men ja, varför knyter jag näven? Det blev inget mål. Kan vi inte byta ut Hussein? Ta in Storhuvud. Lägg den här till mig. För jag pallar inte med. Ni kan ju inte göra någonting. Vilken pass från Christian! Åh, han har så dåligt lag. Och nu håller de i bollen där. Oj, ja, vilken boll han får in. Om man lägger in den kan det bli riktigt farligt. Ta bort den. Ja, kom här. Nej, åh nej. Oh my days, jag vet inte vad som hände. Kan vi se på det där? Vad var det som hände? Om han hade lagt den till mig där. Vilket mål det hade varit. Inget att göra åt. Vi var lika dåliga som dem, helt enkelt. Nästa match är en tuff match. Det är på hemmaplan då, så det är nice. Men vi möter Elfsborg som vi såg i tidigare delen av videon. Att de var etta. Jag vet inte om de vann sin senaste match. Men jag tror de är i sjukt bra form. Så det här ska bli intressant att se hur vi spelar. Tyvärr har vi ingen Storhuvud även i denna matchen. Det är Hussein. Så, ja, ni ser där. Vi spelar riktigt dåligt just nu. Men vi har fortfarande Christian som kan inte göra det där, förhoppningsvis. Jag håller på att säga att de kan göra magi lite på plan. Till vem? Till vem? Har du färgblind? Ja, kolla vilken boll det är. Christian lägger Hussein. Och det är till Christian. Christian är fri. Höger, vänster. Jag vet inte vad. Jag menade finess. Yes. Kolla publiken. Hemmaplan. Så gör Christian 1-0. Och en assist för Hussein. Oj, oj, oj. Publiken är glada. Nu spelade Christian bra. Kolla Hussein. Lägger bollen fint. Christian utnyttjar snabbheten.
Och det var ett vänsterskott. Inte ofta jag gör mål med den vänstern, men denna gången blev det mål. Och så springer jag här. Om han kan lägga den till mig. Lägger den där Christian, han skjuter! Vilket spel det är från IFK Göteborg! Ska vi se här, han kommer väldigt långt. Det blir nickas in, men han tar det. Vad är han heter? Stur Ellegard. Lägg den, skjut! Nej, missade han! Hur missade han? Jag trodde att jag gjorde en assist där. Kolla in den här bollen från Christian. Så fin den är och han missar den precis. Med någon centimeter. Bra försök. Tumme upp. Ja. Ja, Christian. Skottfintar här. Stenar i mitten. Det ska ju vara ett mål. Vilken räddning den där Stell Hulberg eller vad han hette. Jag kommer inte ens ihåg den där norska. Jag vet inte ens om han är norsk. Jag bara hittar på att han är norsk. Mycket bra. Kom igen. Varför är det ingen där? Lägg den till mig. Lägg den till mig. Varför? Oh, okej. Okay. Stur Ellegard. Jag gillar den målvaktens namn. Stur Ellegard. Hussein, om du inte kan klacka, så klacka inte då. Ja, då. Kom igen, Christian. Kom. Ja, vilken kung du är. Där. Kom igen. Yes. Vilken assist av Christian, krigare. Helt klart matchens lirare just nu. Och det där var nära att han sköt på målvakten. Titta här, varför skjuter han sådär? Ja, jag bryr mig inte. Det är, mål är ett mål, man ska inte klaga. Bra gjort, gubbar. Bra, bra. Lägg den till mig, vad väntar du på? Åh, oh, skjut! Skjut, Christian, nej! Lägg in den, skjut nu då! Nej! Skydda den, skydda den! Wow, vad nära det var. Det känns som om vår målvakt hoppar i slow motion. Ja då. Och Christian. Skottfint. Kom igen. Du skojar med mig. Alltså, vad är det här för kamrater jag har? Jag måste, nej. Vi skyller inte på dem, utan vi säger att den målvakten är ju helt fantastisk. Stur Ellegard. Så vilket namn det är, vilken legend. Åh, oh, nu har vi Stur Ellegard uppe. Snälla, kan inte han göra mål? Jag hade faktiskt blivit glad. Nej, vad är det? Hörna? Nej, inspark. Ja, och där blåser domarna av 2-0 och 9,2 i matchbild. Kolla key passes, 5 stycken. Jag kunde ha fått 3 assist i denna matchen, men ja, jag ska inte klaga. Det här var en väldigt stabil match från Christian och av IFK Göteborg. Där har vi han, Stur Ellegard. Vilken legend han är. Ja, VM-kval är det. Och jag tror, nej, den första matchen kommer bli en simulering. Vi har Zlatan fortfarande. Zlatan spelar fortfarande då för Sveriges landslag. Vi kommer skippa för jag pallar inte. 1-0, Marcus Berg gör målet. Och ja, det är bra att Sverige vinner. Ja då, kolla in det här. Christian får spela andra matchen mot Wales bredvid Zlatan. Riktigt nice, det hade verkligen varit drömmen. Självklart, men Zlatan är ju såklart slutat i landslaget. Det är alltså Christians första match i den gulblåa tröjan. Sverige mot Wales, VM-kval. Och ja, Christian bredvid Zlatan, det där är ju helt fantastiskt att se. Ska vi se. Zlatan! Kom igen Zlatan, gör någonting! Lägg den till mig! Zlatan till Christian! Och det är redan mål! Yes! Vi går till kameran. Det hade jag gjort. Nej, jag missade kameran! Vilket mål! Zlatan till Christian som gör mål. Det är ju helt fantastiskt. Jag vet inte om Bale faktiskt spelar för Wales. Jag hittar inte honom. Hjälper till här. Nej, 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 nej. Bra. Nordfeldt är i målet. Hoppas du håller i nollan nu, Nordfeldt. Zlatan, är du med? Ja. Aj, de blockar mig. Zlatan på skott då. Då är det jag pratar. Hennessy i målet. Det här är farligt, bara 1-0 alltså. Vi måste göra ett mål till. Nu pratar jag precis om det, Nordfeldt. Mycket bra jobbat.
Det här är farligt. Farligt, straffområdet. Ingenting! Ingenting! Domman! Var är Lindelöf? Han gick ju på boll där. Det syntes tydligt, titta. Det var på boll. Helt klart. Åh, vad segt. Jag visste att det här skulle hända. Kom igen, Nordfeldt. Gör det. Ja, det var stolpe. Åh, de missade. 1-0. Nordfeldt bara stod helt still. Kan man få se en repris på straffen? Ja, här har vi det. Ja, Nordfeldt stod helt still. Stolpe ut. Gött. 1-0 fortfarande. Justice has prevailed. Borde inte ha varit en straff. Ska inte bli ett mål. Oj, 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 farligt. Jag är bara glad att vi har gjort 1-0. Ass. Bryt bollen ordentligt. Han bara gör som Peter. Han säger, vadå? Bryt som en man. Bryt hans fötter. Nej, gör inte det där. Det är taskigt. Kolla, de bara petar på bollen. Sluta peta. Det kommer bli mål snart. Zlatan. Direkt till mig. Vilken boll Christian lägger. Vi har Allen. Nej, Sebastian Larsson. Så fort Christian får bollen, då är det kaos som händer. Borde ändra mitt namn till kaos. Jag lägger den här bara. Ja då. Kom igen, Christian. Jag ska göra det själv. Skjut Christian! Nej, jag fick en stolpe. Vem blev man of the match? Jag vet inte. Jag blev i alla fall 75 overall. Och ja, ett mål från Christian gör att Sverige vinner den här matchen. Ja, det är bara att fortsätta vidare. Det är en cupmatch. Sveriges cup alltså. Och kolla vem det är vi möter. Vi möter Elfsborg igen. Igen på hemmaplan. De vill självklart ha revansch nu efter att Christian straffade dem rejält. Men Christian har faktiskt... ja, han får spela så mycket att han är trött. Ni kan se där min uthållighetsbar. Den är lite... eller ja, ganska mycket nedsänkt ändå. För han har spelat så mycket och managern, eller vad heter tränaren, vill inte vila Christian. Han tycker Christian är för viktig för att vilas. Och det kan jag förstå. Lägg det till mig. Skottfint. Lägg den där. Nej, kolla, Christian skapar kaos igen. Och vi har Sturellegard. Alltså. Jag gillar den målvakten. Bra spelat. Lägg den till mig direkt. Och så skjuter vi. Sturellegard. Det var inte ett jättebra skott, men jag vill ändå skjuta. Kan du springa? Tack. Kom igen, kom igen, kom igen. Lägg den till mig. Ah, se där. Vad är det som händer? Sturellegard. Ja, oh, jag gillar det här. Sturellegard. Där har vi den. Till mig, till mig. Kom igen, vänster. Nej, vad nära det är. Det är så nära. Christian skapar kaos igen. Alltså, jag var ju fri. Han kunde spelat med här. Och nu går vår manager all out attack, vår tränare. Och nu är det kontringsläge för Jebali och Elfsborg. Mycket farligt alltså. Vad är det vår tränare gör? Ja, spela honom, spela honom. Kom igen, gör det själv. Yes, jag bryr mig inte om det inte var jag som var inblandad i målet. Så länge vi vinner så är jag nöjd. Det var smart gjort av tränaren, jag ska inte klaga på honom. Han gick all out attack. Det var typ 5 spelare på topp. Alltså. Nu tar vi bort den här, gubbar. Nu tycker jag att vi tar bort den här. Nu tycker jag ingen straff, ingenting. Snälla, gör något. Bra albåge. Håll i den. Slösa så mycket tid som möjligt. Det är fult. But I don't even care. Ja då, Christian vinner den. Kom igen, Smedel. Lägg upp den längst upp där. Christian gör det. Och det är Ömarsson. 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 Så självisk. Kan du spassat ner den? Där blåser domaren av. Vi går vidare. I den här cupmatchen mot Elfsborg. Sturellegard! Vi har gått vidare alltså. Vi är i final i Sveriges cup. Vi ska ta och möta Helsingborg i finalen. Jag vet inte när, men det ska bli intressant. Det kan bli alltså en titel för IFK Göteborg. Ja. Sista matchen då. IFK Göteborg mot IFK Norrköping. Hemmaplan ännu en gång. Och ja, sista matchen för den här episoden. Sa jag det? Jag vet inte om jag sa det. Ännu en gång. Christian är... fortfarande trött, han har inte vilat på länge. Han får spela för ofta, vilket är bra på ett sätt. Skott fint, en där i mitten. Alec, eller vad han heter. Hur ser han in med den? Han var nära på att missa. Spelar ingen roll. 1-0 för IFK Göteborg. Hussein, kom och fira med mig. Spring inte iväg, din fegis. Nej, jag går till mina kompisar.
Kolla in här. Jag vet inte vad som hände. Ah, det var stolpe och han försökte kontrollera. Han var så nära på att missa där. Hur ser jag? Kolla. Han träffar faktiskt stolpe. Det går stolpe in. Vi har fortfarande inte fått se storhuvud i den här episoden. Det är ju tråkigt. Ja. Vi ser en. Till Kristiansson. Skottfintar. Lägger den till sin kompis. Och det borde vara 2-0. Och det är det också. Albeck. Med mål. Från en boll av Christian. Assisterad av Christian med andra ord. Alltid gott att göra mål på hemmaplan. Fansen är glada. Husseins boll här till Christian som skottfintar. Titta den vision och se det där. Det där är en klassspelare. Helt klart. Gått bra för IFK den här episoden. Det var bara den första matchen. Jag tror det var Sundsvall. Som vi inte gjorde någonting. Kolla vilken boll Christian serverar. Vem är det? Det är Hussein, Hussein, Hussein som kan lägga till Christian. Som går själv, jag tappar spaken. Men jag gjorde ändå mål. Ja, men jag försökte, ni vet, trycka ner här på spaken. Och så alltså, halkade min tumme typ ur. Men det gick bra. 3-0. Christian är med i målprotokollet. Det var Christians boll till Hussein. Som startade det hela. Och sen bra hopp där av Hussein. Det kanske kan ha varit offside eller till och med en block. Så han hoppade perfekt där du ser. Kolla Christian så chili. Sån frisyr typ som jag har nu. Här kommer alltså Norrköping med en frispark. En chans i 86 minuten. Men Alvbåge har den. Ja då Christian. Lägg ut den där. Bra boll från Christian till Kasim. Kasim, vad gör du Kasim? Och där tar det slut. IFK Göteborg. Ännu en vinst. Väldigt bra spel av Christian med ett mål och en assist. Jag tror det var allt för den här episoden. Vi avslutar alltså ja, här i den 11 september då. Tror vi har spelat ganska mycket. Här ska vi ta en titt på Allsvenskan efter dagens episod. Så är IFK Göteborg på fjärde plats. Vi har 12 poäng. Elfsborg har åkt ner. De var förut på första plats men ja, de förlorar mot Göteborg. Och de förlorar faktiskt 2 gånger i den här episoden. Då är det alltså Djurgården på 14 poäng som leder. Det var alltså allt för den här episoden. Jag hoppas ni tyckte om det. Kan vi nå 300 likes så hade det varit helt fantastiskt. Och ja, vi syns alltså i nästa episod. Ha det gött allihopa.